Häromveckan så kom beskedet. Vänsterregeringen och Jonas Sjöstedt berättade stolt hur de skulle gå tillväga för att begränsa fristående skolor och vårdinrättningars möjlighet att gå med vinst. Sjöstedt har fått som han vill och S och MP dansar gladeligen med. Trots nöjda vårdtagare, elever och anhöriga så ska man nu lägga krokben för väl fungerande skolor, vårdcentraler, äldreboenden och hemtjänstföretag. Varför? Jo, för att minoritetsregeringen och Vänsterpartiet helt enkelt inte gillar driftsformen. I en debattartikel så skriver civilminister Ardalan Shekarabi S och Jonas Sjöstedt att vinstintresset går ut över kvalitet, likvärdighet och arbetsvillkor. Och samtidigt säger Shekarabi att bara ett fåtal av företagen misskött sig. Hur går det här ihop? Det är så uppenbart att ideologi gått före allt annat, men också okunskap. Jag är övertygad om att mångfald skapar en bättre välfärd och att vinst inte är fult. Och istället för att tala om driftsformen så bör debatten handla om kvalitet. Om företagen enbart skulle drivas av att tjäna pengar och inte leverera bra vård eller skola så skulle de väl knappast vara långlivade. Och nästan samtidigt som regeringen och Vänsterpartiet aviserade den här inriktningen mot ett mer socialistiskt samhälle som sparkar undan benen för den sektor där flest kvinnor äger och driver företag, så inträffade internationella kvinnodagen. Vilken ironi.